Hejsan! Idag tänkte jag altra, alltså göra om en glasburk, och det blir min andra glasburk. Den första kan jag sätta en länk till den videon. Den gjorde jag med spets och blommor. Denna gången tänkte jag använda papper, lite band och fortfarande blommor. Det är papper från Reprint, My Rose Garden Collection, och där är såna här små etiketter eller bilder, och jag har klippt ut en, och så har jag klippt den lite mindre så att den får plats på min burk. Och precis som förra gången så sätter jag videon på snabbinspelning, och så kan vi pratas lite vid på slutet. Då börjar jag. Då var min glasburk nummer 2 klar. Jag tycker om när man gör så med blommorna att de sticker ut lite. Framförallt när man har distressat kanterna. Och här blir lite metall och blommor fortfarande från 49-market. Denna gången satte jag ett band runt om. Denna burken är lite finare än min förra burk. Med den här kanten här nere. Ska vi se hur den ser ut jämfört med den första. Så. Båda två är lite shabby chic stil. Denna kan ju vara trevlig om man har ett bröllop eller någonting sånt där. Har blommor i eller ljus eller så här. Då får jag försöka leta reda på en burk till. Och nästa burk blir med färg eller spray av något slag. Så välkomna tillbaka. Hej då!